Tillsammans. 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 Kamera. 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 Från. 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 Tror. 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 Exakt. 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 Översikt. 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 Skrän. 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 Vete. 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 Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Rörande. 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 Tillsammans. Tillsammans. Kamera. Kamera. Från. Från. Tror. Tror. Exakt. Exakt. Översikt. Översikt. Skrän. Skrän. Vete. Vete. Dela med sig. Dela med sig. Rörande. Rörande. Företag. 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 Befolkning. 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 Kampanj. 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 Vild. Vild. Vild.
Vild. Make. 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 Vila i frid. Vila i frid. Vila i frid. Vila i frid. Framgångsrik. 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 Järn. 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 Gryning. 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 Ändamål. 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 Företag. Företag. Befolkning. Befolkning. Kampanj. Kampanj. Vild. Vild. Make. Make. Vila i frid. Vila i frid. Framgångsrik. Framgångsrik. Järn. Järn. Gryning. Gryning. Ändamål. Ändamål. Tå. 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 Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Läkare. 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 Tillbringare. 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 Förarna. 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 Tobak. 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 Palats. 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 Klaga. Klaga.
Klaga. Klaga. Sitta. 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 Medicinsk. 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 Tå. Tå. Hålla med. Hålla med. Läkare. Läkare. Tillbringare. Tillbringare. Förarna. Förarna. Tobak. Tobak. Palats. Palats. Klaga. Klaga. Sitta. Sitta. Medicinsk. Medicinsk. Tjur. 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 Läkemedel. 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 Landa. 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 Andas. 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 Djup. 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 Växla. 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 Verklig. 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 Kraft. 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 Manus. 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 Fallskärm. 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 Tjur. Tjur. Läkemedel. Läkemedel. Landa.
Landa. Andas. Andas. Djup. Djup. Växla. Växla. Verklig. Verklig. Kraft. Kraft. Manus. Manus. Fallskärm. Fallskärm. Svårighet. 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 Ballong. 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 Värdefulla. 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 Förhindra. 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 Ris. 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 Rolig. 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 Arbete. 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 Tillväxt. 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 Glans. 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 Snurra. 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 Svårighet. Svårighet. Ballong. Ballong. Värdefulla. Värdefulla. Förhindra. Förhindra. Ris. Ris. Rolig. Rolig. Arbete. Arbete. Tillväxt. Tillväxt. Glans. Glans. Snurra. Snurra.
Lida. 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 Svår. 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 Rad. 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 Mönster. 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 På. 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 Förslag. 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 Pussel. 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 Acceptera. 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 Behöver. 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 Humör. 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 Lida. Lida. Svår. Svår. Rad. Rad. Mönster. Mönster. På. På. Förslag. Förslag. Pussel. Pussel. Acceptera. Acceptera. Behöver. Behöver. Humör. Humör. Samla. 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 Duva. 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 Mening. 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 Såvida inte. Såvida inte. Såvida inte.
Såvida inte. Flyta. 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 Favorit. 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 Fantasi. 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 Moln. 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 Skyskrapa. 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 Verkligen. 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 Samla. Samla. Duva. Duva. Mening. Mening. Såvida inte. Såvida inte. Flyta. Flyta. Favorit. Favorit. Fantasi. Fantasi. Moln. Moln. Skyskrapa. Skyskrapa. Verkligen. Verkligen. Ingen. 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 Förorening. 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 Ända. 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 Stoppa. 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 Bilaga. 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 Dött. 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 Folkmassan. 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 Smäll. Smäll.
Smäll. Smäll. Smycken. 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 Kopia. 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 Ingen. Ingen. Förorening. Förorening. Ända. Ända. Stoppa. Stoppa. Bilaga. Bilaga. Dött. Dött. Folkmassan. Folkmassan. Smäll. Smäll. Smycken. Smycken. Kopia. Kopia. Glas. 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 Bok. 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 Spindel. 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 Komplett. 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 Hjälte. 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 Leende. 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 Hud. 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 Cirkel. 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 Galen. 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 Handske. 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 Glas. Glas. Bok. Bok. Spindel.
Spindel. Komplett. Komplett. Hjälte. Hjälte. Leende. Leende. Hud. Hud. Cirkel. Cirkel. Galen. Galen. Handske. Handske. Slå fast. Slå fast. Slå fast. Slå fast. Kul. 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 Vana. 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 Lopp. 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 Packa. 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 Nöt. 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 Svära. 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 Prov. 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 Boka. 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 Slå fast. Slå fast. Kul. Kul. Vana. Vana. Lopp. Lopp. Packa. Packa. Nöt. Nöt. Svära. Svära. Prov. Prov. Boka. Boka.
Utnämna. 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 Lukt. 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 Rektor. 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 Helikopter. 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 Metall. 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 Du. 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 Utrustning. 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 Chef. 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 Myra. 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 Antingen. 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 Utnämna. Utnämna. Lukt. Lukt. Rektor. Rektor. Helikopter. Helikopter. Metall. Metall. Du. Du. Utrustning. Utrustning. Chef. Chef. Myra. Myra. Antingen. Antingen. Bakåt. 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 Botten. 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 Göra. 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 Måltid. Måltid. Måltid.
Måltid. Vapen. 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 Basketboll. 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 Slå in. Slå in. Slå in. Slå in. Halv. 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 Allt. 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 Sätta. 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 Bakåt. Bakåt. Botten. Botten. Göra. Göra. Måltid. Måltid. Vapen. Vapen. Basketboll. Basketboll. Slå in. Slå in. Halv. Halv. Allt. Allt. Sätta. Sätta. Oartig. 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 Grotta. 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 Anordning. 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 Mörk. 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 Arkitekt. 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 Gen. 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 Kvalitet. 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 Miljö. Miljö.
miljö, miljö, burk, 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 skicklighet, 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 oartig, oartig, grotta, grotta, anordning, anordning, mörk, mörk, arkitekt, arkitekt, gen, gen, kvalitet, kvalitet, miljö, miljö, burk, burk, skicklighet, skicklighet, våt, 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 suck, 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 lyssna, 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 piller, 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 nicka, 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 låta, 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 ämne, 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 förorena, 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 äktenskap, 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 skada, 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 våt, våt, suck, suck, lyssna,
Lyssna. Piller. Piller. Nicka. Nicka. Låta. Låta. Ämne. Ämne. Förorena. Förorena. Äktenskap. Äktenskap. Skada. Skada. Försummelse. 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 Framgång. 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 Utrop. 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 Tyst. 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 Rotera. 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 Försök. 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 Tillstånd. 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 Missbruk. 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 Attraktiv. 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 Förskott. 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 Försummelse. Försummelse. Framgång. Framgång. Utrop. Utrop. Tyst. Tyst. Rotera. Rotera. Försök. Försök. Tillstånd. Tillstånd. Missbruk. Missbruk. Attraktiv. Attraktiv. Förskott. Förskott.
Elände. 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 Höja. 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 Deg. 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 Vilja. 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 Tunnelbana. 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 Allt. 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 Pistol. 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 Posta. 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 Verkstad. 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 Djur. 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 Elände. Elände. Höja. Höja. Deg. Deg. Vilja. Vilja. Tunnelbana. Tunnelbana. Allt. Allt. Pistol. Pistol. Posta. Posta. Verkstad. Verkstad. Djur. Djur. För. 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 Fromhet. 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 Försiktigt. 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 Bil. Bil. Bil.
Bil. Så. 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 Rusa. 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 Förmån. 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 Paj. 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 Sortera. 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 Meddelande. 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 För. För. Fromhet. Fromhet. Försiktigt. Försiktigt. Bil. Bil. Så. Så. Rusa. Rusa. Förmån. Förmån. Paj. Paj. Sortera. Sortera. Meddelande. Meddelande. Syre. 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 Energi. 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 Sopor. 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 Handla om. Handla om. Handla om. Handla om. Medveten. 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 Skräp. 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 Kontinent. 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 Påminna. Påminna.
Påminna. Påminna. Smärta. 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 Jul. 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 Syre. Syre. Energi. Energi. Sopor. Sopor. Handla om. Handla om. Medveten. Medveten. Skräp. Skräp. Kontinent. Kontinent. Påminna. Påminna. Smärta. Smärta. Jul. Jul. Rem. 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 Rulla. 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 Timme. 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 Bunden. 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 Experimentera. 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 Uppmärksamhet. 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 Topp. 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 Nyfiken. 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 Skrapa. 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 Avsikt. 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 Rem. Rem. Rulla. Rulla. Timme.
timme bunden bunden experimentera experimentera uppmärksamhet uppmärksamhet topp topp nyfiken nyfiken skrapa skrapa avsikt avsikt ledare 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 framtida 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 bekant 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 prinsessa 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 rädda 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 verka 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 samarbete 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 skriva om skriva om skriva om skriva om valp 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 stat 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 ledare ledare framtida framtida bekant bekant prinsessa prinsessa rädda rädda verka verka samarbete samarbete skriva om skriva om valp valp stat stat
Ultraljud. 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 Kapitel. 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 Roll. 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 Bevis. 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 Teknik. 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 Huruvida. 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 Sjunga. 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 Det. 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 Apa. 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 Skylla. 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 Ultraljud. Ultraljud. Kapitel. Kapitel. Roll. Roll. Bevis. Bevis. Teknik. Teknik. Huruvida. Huruvida. Sjunga. Sjunga. Det. Det. Apa. Apa. Skylla. Skylla. Tämja. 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 Bredvid. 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 Skaka. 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 Förbipasserande. Förbipasserande. Förbipasserande.
Förbipasserande. Nödvändig. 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 Fel. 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 Stolthet. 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 Värma. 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 Offentlig. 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 Segla. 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 Tämja. Tämja. Bredvid. Bredvid. Skaka. Skaka. Förbipasserande. Förbipasserande. Nödvändig. Nödvändig. Fel. Fel. Stolthet. Stolthet. Värma. Värma. Offentlig. Offentlig. Segla. Segla. Ring. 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 Stäng. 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 Skal. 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 Dra. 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 Annorlunda. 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 Rida. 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 Instämmer inte alls. Instämmer inte alls. Instämmer inte alls. Instämmer inte alls. Liten. Liten.
liten, liten, vård, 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 vård. Vita, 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 ring, ring, stäng, stäng. Skal, skal, dra, dra, annorlunda, annorlunda, rida, rida. Instämmer inte alls. Instämmer inte alls. Liten. Liten. Vård. Vård. Vita. Vita. Genetiskt, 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 ojämn, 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 ojämn. Vänskap, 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 ny, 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 ny. Åsikt, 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 åsikt. Önskar, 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 önskar. Medborgare, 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 medborgare. Här, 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 här. Eko, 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 eko. Förbindelse, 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 förbindelse. Genetiskt, genetiskt, ojämn, ojämn, vänskap,
Vänskap. Ny. Ny. Åsikt. Åsikt. Önskar. Önskar. Medborgare. Medborgare. Här. Här. Eko. Eko. Förbindelse. Förbindelse. Återvinna. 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 Lugna. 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 Kasta. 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 Stämpel. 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 Unik. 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 Klona. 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 Sjukdom. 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 Äventyr. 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 Högskola. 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 Placera. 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 Återvinna. Återvinna. Lugna. Lugna. Kasta. Kasta. Stämpel. Stämpel. Unik. Unik. Klona. Klona. Sjukdom. Sjukdom. Äventyr. Äventyr. Högskola. Högskola. Placera. Placera.
Gräs. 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 V. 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 Defekt. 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 Medlem. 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 Längre. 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 Utforska. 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 Läsa. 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 Hoppas. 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 Oschysst spel. Oschysst spel. Oschysst spel. Oschysst spel. Parlament. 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 Gräs. Gräs. V. V. Defekt. Defekt. Medlem. Medlem. Längre. Längre. Utforska. Utforska. Läsa. Läsa. Hoppas. Hoppas. Oschysst spel. Oschysst spel. Parlament. Parlament. Av. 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 Unge. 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 Snabb. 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 Tumme. Tumme. Tumme.
tumme ägna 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 arrangemang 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 bis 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 år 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 frekvens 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 förnuftig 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 av av unge unge snabb snabb tumme tumme ägna ägna arrangemang arrangemang bis bis år år frekvens frekvens förnuftig förnuftig nu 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 tips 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 representera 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 till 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 fängelse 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 kund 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 bi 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 verkningarna verkningarna
Verkningarna. Verkningarna. Marin. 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 Skrämma. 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 Nu. Nu. Tips. Tips. Representera. Representera. Till. Till. Fängelse. Fängelse. Kund. Kund. Bi. Bi. Verkningarna. Verkningarna. Marin. Marin. Skrämma. Skrämma. Ganska. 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 Fjärdedel. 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 Turist. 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 Gåva. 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 Skärm. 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 Födelse. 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 Stereo. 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 Pund. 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 Byrå. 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 Stöd. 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 Ganska. Ganska. Fjärdedel. Fjärdedel. Turist.
Turist. Gåva. Gåva. Skärm. Skärm. Födelse. Födelse. Stereo. Stereo. Pund. Pund. Byrå. Byrå. Stöd. Stöd. Lysande. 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 Begrava. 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 Besök. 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 Fot. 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 Lejon. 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 Stram. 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 Styrelse. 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 Förstöra. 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 Tvinga. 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 Kan. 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 Lysande. Lysande. Begrava. Begrava. Besök. Besök. Fot. Fot. Lejon. Lejon. Stram. Stram. Styrelse. Styrelse. Förstöra. Förstöra. Tvinga. Tvinga. Kan. Kan.
drag, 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 skrämmande, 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 skrämmande. Väl. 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 Svänga. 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 Materia. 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 Ringa. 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 Sjöman. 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 Rymdskepp. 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 Yta. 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 Tillverkare. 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 Drag. Drag. Skrämmande. Skrämmande. Väl. Väl. Svänga. Svänga. Materia. Materia. Ringa. Ringa. Sjöman. Sjöman. Rymdskepp. Rymdskepp. Yta. Yta. Tillverkare. Tillverkare. Gravid. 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 Klimat. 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 Ö. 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 Inbyggt. Inbyggt. Inbyggt.
Inbyggt. Negativ. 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 Uns. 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 Östra. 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 Ärlighet. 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 Klocka. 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 Vetenskaplig. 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 Gravid. Gravid. Klimat. Klimat. Inbyggt. Inbyggt. Negativ. Negativ. Uns. Uns. Östra. Östra. Ärlighet. Ärlighet. Klocka. Klocka. Vetenskaplig. Vetenskaplig. Regel. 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 Knäppa. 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 Förvåna. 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 Hjälm. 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 Blad. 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 Hoppa. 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 Bistånd. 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 Inbjudan. Inbjudan.
Inbjudan. Inbjudan. En mot regel knäppa förvåna hjälm blad hoppa bistånd inbjudan en mot undra mikrofon ingenjör traditionell salt blod fladdermus varg dagis avsändande undra mikrofon ingenjör
Ingenjör. Traditionell. Traditionell. Salt. Salt. Blod. Blod. Fladdermus. Fladdermus. Varg. Varg. Dagis. Dagis. Avsändande. Avsändande. Fara. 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 Grov. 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 Dom. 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 Koncentrera. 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 Prästhanda. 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 Begränsa. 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 Stänga. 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 Ordentligt. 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 Varken. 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 Sen. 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 Fara. Fara. Grov. Grov. Dom. Dom. Koncentrera. Koncentrera. Prästhanda. Prästhanda. Begränsa. Begränsa. Stänga. Stänga. Ordentligt. Ordentligt. Varken. Varken. Sen. Sen.
Sjunka. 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 Innehåll. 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 Restaurang. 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 Projekt. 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 Vad. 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 Värld. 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 Samling. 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 Genetisk. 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 Mottagande. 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 Sjunka. Sjunka. Innehåll. Innehåll. Restaurang. Restaurang. Projekt. Projekt. Vad. Vad. Värld. Värld. Samling. Samling. Genetisk. Genetisk. Mottagande. Mottagande. Liv. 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 Hänvisa. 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 Så. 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 Karakteristisk. Karakteristisk. Karakteristisk.
Karakteristisk. Trovärdig. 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 Utsända. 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 Förvirra. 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 Förbli. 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 Stå. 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 Liv. Liv. Hänvisa. Hänvisa. Så. Så. Karakteristisk. Karakteristisk. Trovärdig. Trovärdig. Utsända. Utsända. Förvirra. Förvirra. Förbli. Förbli. Stå. Stå. Fö. Kläcka. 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 Glida. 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 Sylt. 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 Får. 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 Hede. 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 Fabel. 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 Separat. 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 Allvarlig. Allvarlig.
Allvarlig. Allvarlig. Flyga. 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 Naturlig. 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 Kläcka. Kläcka. Glida. Glida. Sylt. Sylt. Får. Får. Hede. Hede. Fabel. Fabel. Separat. Separat. Allvarlig. Allvarlig. Flyga. Flyga. Naturlig. Naturlig. Definitivt. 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 By. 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 Skarp. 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 Examen. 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 Äldre. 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 Korrekt. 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 Blåsa. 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 Artig. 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 Pris. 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 Arm. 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 Definitivt. Definitivt. By. By. Skarp.
skarp examen examen äldre äldre korrekt korrekt blåsa blåsa artig artig pris pris arm arm ubåt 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 missuppfatta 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 berättelse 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 skada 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 svag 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 skylt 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 dusch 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 groda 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 snara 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 ange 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 ubåt ubåt missuppfatta missuppfatta berättelse berättelse skada skada svag svag skylt skylt dusch dusch groda groda snara snara ange ange